Jag vill uppmuntra dig att börja följa Jesus Kristus och läsa Bibeln som är en bok ifrån Gud och göra det som står där. Det är väldigt viktigt att du inte är bara ordets hörare utan även dess görare som Bibeln säger. Att du lyder det som står, annars är det verkningslöst. Även Satan som finns på riktigt vet vad som står i Bibeln. Han kan den, han har läst den. Han kan den utan till, men han följer ju inte det som står utan han är ju på ondskans sida. Så ska du följa Jesus, läs de fyra evangelierna till att börja med. Så kan du läsa hans ord och lyd dem. Och så läs resten av Nya Testamentet sen när du har gjort det. Men börja med de fyra evangelierna är mitt tips. Och Jesus är den enda sanna guden. Bland annat i Apostlagärningarna 4:12. Jag ska snart läsa lite om Bibeln, vad Bibeln säger om Bibeln. Men först vill jag läsa att hos ingen annan, Apostlagärningarna 4:12, det är om Jesus. Hos ingen annan finns frälsningen, inte heller finns det under himlen något annat namn som givits åt människor genom vilket vi blir frälsta. Så endast hos Jesus finns frälsningen, och i Saltaren 12:7-8 står följande om Bibeln. Herrens tal är ett rent tal, likt silver som rinner ner på jorden, luttrat i degen, renat 7 gånger. Du Herre ska bevara dem, du ska för evigt beskydda dem för detta släkte. Så Gud har sagt att han ska alltid beskydda vad som står i Bibeln. Och i Hebreerbrevet 4:12 kan vi läsa, ty Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tveeggat svärd och tränger igenom så att det skiljer själ och ande, led och märg. Och det är en domare över hjärtats uppsåt och tankar. Vad är då skillnaden mellan Guds ord och Guds röst? För Guds röst är när Gud talar till dig direkt genom den heliga anden eller när du får visioner eller drömmar och Gud talar till dig. Medan Guds ord är det som står skrivet i Bibeln och allt i Bibeln är sant. Men Gud kan även tala som Jesus säger i Johannes 10:27. Mina får lyssna till min röst och jag känner dem och de följer mig. Så du kommer höra ifrån Jesus om du börjar följa honom på ett eller annat sätt. Men läs även Bibeln. Det är alltid en bra start. Så läs de fyra evangelierna till att börja med. Och sen gå vidare med andra saker i Bibeln efter. Det är mitt tips som sagt. Ha det bra. Gud välsigne er alla. Hej.